Är du beredd? Ja. Välkommen till en ny video, idag ska vi testa XR Catch, lakris och hallon. Fan vad nice det ska bli. Raspberry licorice, det står på engelska, brukar smaka göra det? Det brukar man inte göra. Ja, det är så banan. Varför står det på engelska? Men det är small batch. Står det på... Nej, det här är inte small batch. Nej, jag vet, men det stod... Brukar det stå på engelska? Svenska? Nej, det står ju... Ja, det står ju gjort som Swedish Match produkter. Men här står det på engelska. Nu vill jag ha den. Ja. Jag har väntat på såhär, och jäklar, de är så smala. Det är smala prillor. Det visste jag inte. Och det här är alltså exakt samma smak som det var i small batch för förra sommaren. Ja. Är du säker? Nej. Mm. Ah! Fy fan alltså. Ja, vi ska inte prata om smaken nu, nu ska vi prata om designen. Den luktar ju gott. Mm. Den är svart och lila är den. Ja, en raspberry. Fade. Men raspberry är inte lila känner jag. Ja, vad är det då? Hallon är ju rött. Ja, men det är inte... Ja, okej. Okay. Ja, men det är kanske en hallontonsröd. Men varför... Tänk om det hade varit... Varför är den inte bara röd? Det hade varit enkelt, tydligare. Mm. Gör en sån. Vad är... Vad är inte catch typ sån här... Alltså sån här... fjantiga snus? Jag gjorde en schysst catch-video. Kolla på den här. Så det här är exakt samma påsar som vanliga Göteborgs Rapé XR. Ja, exakt. Så det är, det är en XR-prilla med catch-smak. Exakt så är det. Okej. Okay. Bra, då var den här videon klar. Så nu har vi löst det. Ja, men alltså du tycker att det skulle kunna vara röd. Jag håller fan med, det hade kunnat vara schysst. Det här ser ju lite coolare ut dock. Mm. Fast svart och röd hade ju också varit... Ja, men det, jag vet inte. Men de påminner om de här karamellerna. De heter hallonlakritskarameller. Ja, exakt. Bumlingar i alla fall. De är också röda. Romber, eller vad är det de heter? Kuber? Ja, men de är också röda ju. Ja, fast de är ju lite mer lila åt lila hållet skulle jag säga. Faktiskt. Men typ som en sån här lakrits hallonklubba. De är också, det är så exakt som en sån här klubba. Nej, jag måste googla här också. Ja, men sluta googla så. De här jävlarna, de också. Ja. Och de är liksom mer lila än... Nej, de är fan... Kolla här. Jag tycker att den här dosan är ganska cool ändå, för jag gillar de här färgerna som är här. Jag tycker det är coolt att det går liksom färger upp på bokstäverna. Jag tycker att den är lagom cool. Därför har den lagom poäng för mig. Typ 6. Okej, okay, jag ger den i alla fall 8. Va? Och då landar vi på 7. Okej, okay. 7 i design. Okej, okay. Vad ska vi kolla på nu då? Det har jag glömt bort. Mm, jag med. Nu ska vi kolla på textur på prillan. Ja, det här är ju klassiska minimal drip-påsar. Det här är en teknik som har framavlats genom flera år av snustillverkning. Det här är liksom senaste tekniken. Det luktar gott tycker jag. Det luktar sjukt jävla gott. Och det är mjuk påse. Ja, det här är fina grejer. Fin tobak eller? Ja, väldigt. Högsta kvalitet. Väldigt fuktig tobak faktiskt. Den är svart också. Ja. Är det svart eller brun? Nej, den är mörkbrun. Okej. Okay. Mörkbrun, riktigt fuktig tobak. Det gillar man ju. Ja. Mm. Flärparna är inte exakt jämna, men de får helt klart godkänt. Alltså det är nästan som man skulle förvänta sig att se små lakritshallonkarameller här när man öppnar påsen, för att den luktar och smakar så, men det tar vi sen. Ja, det är högsta kvalitet Swedish Match XR smal påse. Den skulle kunna vara stor påse, därför får den 9 tycker jag, men... Det låter bra. Den får 9 i textur på påsen betyg. Nu ska vi kolla på priset. Vill du ha goodies? Nej. Lakrits här. Enligt snusnetto.com kostar en stock 265 kronor och en dosa kostar 32 kronor. Wow, vilket bra pris. Tycker du? Ja, men 26 spänn dosan om man köper en stock. Mm. 26 kronor för många grammar. 16,8. Det är ganska lite. Ja. Men för att vara en hallonlakrits nu så är det fan billigt alltså. Det är ju schysst. Det är riktigt schysst. Det är någon sorts mellansegment. Ja, de har verkligen hittat ett bra segment att lägga sig i. De har verkligen hittat ett superbra segment de hittat. Mm. Men! Det betyder inte att den får höga prispoäng. Nej. Alltså, höga prispoäng betyder ju att om den hade varit helt maxad och typ kostat 10 kronor, då hade den fått högsta poäng. Nu är den bara 16 gram och kostar 26 kronor dosan. Alltså inte högsta poäng. Nej, och om du tänker att du köper en snusdosa för 32 eller 16 gram. Mm. Då är det alltså 2 kronor per prilla. Det är dyrt. Det är fan dyrt. Nu droppar den ännu mer i poängskalan. Alltså 2 spänn, för du stoppar in 2 kronor under läppen varje gång. Jag har 4 spänn i munnen nu. Fan, ge mig dem. Killen på en tobaksaffär sa att det kommer 2 nya lyftsmaker. Oj. Han har fan en bättre koll än vad vi har. Ja, det är fan killen på tobaksaffären. Alltså. Ja, han kan fan allt.
Han kommer faktiskt att kolla på den här videon. Kommer han? Ja, kolla på alla våra videos. Hej, hej, Tobaks och Färskillen. Tjena, Patrik heter han. Han heter också Patrik. Ja, det är coolt. Är det du eller? Ja, jag jobbar ju med Tobaks och Färskillen. Nej, men det är ändå stabilt. Men den är inte dålig. Men en sjua typ. Ja, sju. Kanske det är med åtta just för att det är Hallon Lakris och det är den enda i hela världen som har Hallon Lakris. Men sju eller? Sju, okej. Nu ska vi kolla på coolhetsfaktorn. Okej, mina damer och herrar. Den här dosan, den är fan cool alltså. Ja. Alltså färgvalet är, alltså det är coolt med en svart-lila dosa. Det ska jag tala om för dig. För det har aldrig i världshistorien funnits förut. Och det är också coolt med hallon och lakrits. Det är också smaken. Väldigt coolt. Ja, smaken. Är, exakt. Smaken. Smaken. Och lukten. Ja, nej, men verkligen. Det är lukten är också god. Jag tycker det är en häftig snus. Och jag tycker, och har en teori, om att det känns som att den här smaken har kommit till, visst att det var en small batch, men ännu mer för att de här fake-snusen börjar ju ta marknaden en del. Vilket gör, och det gör de ju med så här smaker. Blåbär, ja exakt, smaker. Så då tänker de så här, okej, vi måste börja göra snus-smaker ännu mer. Så jag tror att det är en anledning till att, jag tror att framöver om man får säga lite så tror jag kommer se mer av den här typen av doser framöver här i framtiden. Så catch, det kanske, av alla small batch så är det catch som plockar upp dem och gör det till en ordinarie snus. Exakt. Kanske. Men den är ju cool också just nu för att den är så pass ny. Mm. Det gör ju att den är cool när man lägger fram den. Alltså, och jag personligen tycker ju att det ska bli förbannat kul att bjuda på den här. Mm. Att kunna säga, ja men prova den här, fan testa. Så bara, oh jävlar, han har lagisk. Hade den varit starkare, då hade den varit ännu coolare. Mm. Den är ju inte stark. Nej. Så därför så tycker jag att det är en nya. What? Är det så cool? Alltså, det, vi kan diskutera saken, men jag menar bara... Vi har inte tid. Okej, nej. Nio i coolhetsfaktor. Vad har sagt? Jag kommer kliva bort allt utav bara det. Vad har sagt? Jag tror att man tröttnar på den efter ett tag. Ja, det tror jag också. Det är ju en tendens hos alla nu som har lite för mycket smak av annat än tobak är ju att man blir lite trött på det efter ett tag. Mm. Så därför, alltså just nu känner jag att jag hade kunnat snusa den här i min vardag. Den är lätt värd att köpa en stock. Man köper en stock, då hinner man precis tröttna på den. Ja. Sen tar man en annan stock mellan och sen en annan till där och sen den här igen efter ett tag. Om ni vill ha Patricks snusschema så skriv det här nere först, kan han skicka ut det till er. Prismässigt tycker jag, alltså... Visst, jämfört med vad du får i den så är det ju dyrt. Men som vardagspris för en snusdosa så är det inte så dyrt. Liksom. Konstigt sagt, men det känns inte så dyrt. Vi förstår. Ja. Vi förstår. Ja. Att den har en sån tydlig smak gör att man inte orkar med den i längden. Nej, så vad får den i betyg i vardagsfaktor? Men så just nu så får den 8 i vardagsfaktor. Ja, så den får inte 7. Nej. Hållbarhet! Mm. Hållbarheten på en Catch XR, alltså XR är minimal drip. De är gjorda för att hålla länge. Mm. Och det gör de ju också. Samtidigt som de skulle kunna hålla ännu längre. Ja. Alltså jag tycker att den fuktiga tobaken gör att den faktiskt inte håller så länge som vissa andra white snus gör. Att den också är slim gör också att det är lite sämre hållbarhet. Mm. För att den går åt snabbare liksom. Mm. Så att jag tycker väl att det är någon slags mellanbetyg här. Jag håller med, den får 7 i hållbarhet. Nu mina damer och herrar. Framförallt herrar i åldern ungefär 20 år. Nu har vi kommit till smaken. Mm. Alltså, och första känslan man stoppar in den här är ju typ så här, för fan vad gott. Mm. Och kul. Ja, kul och gott. Gud, vilken kul alltså, smak. Alltså exakt så, först bara, fan vad gott. Och sen bara, åh, kul också. Mm. Alltså det kommer verkligen direkt. Mamma, gott kul. Gott kul, gott kul. Folk gillar ju de här hallon lakrits skallarna och hallon lakrits grejerna och hallon lakrits generellt. Så är det. De vet vad de håller på med Swedish Match. Så. Och det är ju en unik smak just för att det var ju Swedish Match som uppfann den, mer eller mindre. Förutom att när jag gjorde en hallon lakrits snus på när vi gör vårt egna snus. Ja, precis. Så de har förmodligen snott mitt recept. Jajamän, vi ska få testa att göra vårt eget snus. Hur mycket vinner man om man gör en blandning som ni faktiskt säljer sig? 51% av aktierna. Oj, bra. Det är ändå, ta chansen, gör snus. 51% av aktierna. Så grabbar, den här, alltså smälldis. Mm. Va? Nej, inte superimponerad, men schysst. Ja, vad är det? Lakrits och hallon? Ja. Det var det? Ja, ja jag kände snyggt. Det. Men det är ju samma sak som XR. Det var ju jag som sa att de borde göra long-lasting snus. Så det är så att egentligen kan man säga att det är jag och Patrik som har kommit på hela det här konceptet. Jag kan säga att vi vill med mindre driver Swedish Match. Driver med Swedish Match kan man säga. Den smakar ju vad den säger att den ska smaka. Och så här, nu vet jag. Okej, bra. Klassiskt argument. Men värt att nämna, den smakar inte tobak. Nej. Där har vi det. De som får tior är ofta det här att det är en perfekt smak men att ändå tobaken sticker igen. Mm. Jag tycker i alla fall inte mig känna alltså, någon tobaksmak.
Nej, lakritssmaken tar ju över. Det smakar ju mest lakrits. Ja. Med en liten hint av godishallon. Exakt. Den här färska snusen får 9 i smak. Nu ska jag beräkna i Excel. 56. 56 poäng. Woho! Det är ganska bra. Den har inga toppbetyg på någonting. Om ni har provat den här, kommentera gärna här nedanför vad ni tyckte om den här snusen. Men det var allt jag hade att säga för den här videon. Hoppas ni gillade den. Och prenumerera på kanalen, tryck på ringklockan som notifikationer. Gå in på Instagram och följ oss där. Klicka på våra bilder och likea dem. Gå in på Harsnus och köp våra feta jävla tröjor. Look at this! Nu finns den här som t-shirt också om ni inte vill ha en huvtröja så här till hösten. La första tröjor! Men den är perfekt att gå och mysa i så här. Till exempel idag. Har du frysit något idag? Nej, jag har inte frysit någonting. Den här tröjan värmer mig dygnet runt. Varje dag. Ja, det var allt. Tack, hej då.